Mina damer och herrar, vi är framme match nummer 22 i tjuvsvejtikaret. Klass minus 85 kilo. Mina damer och herrar, jag vill att ni välkomnar in ifrån den blå ringhörnan en krigare från Colosseum i Skövde. 3 matcher, 3 vinster bakom sig. Mina damer och herrar, välkomna in Emil Johansson! I den röda ringhörnan ifrån Glagesund i Göteborg har vi krigare som fått 4 matcher, 3 vinster, 1 förlust. Mina damer och herrar, välkomna in i den röda ringhörnan Mattias Ilse! Ja, det är gott. Mattias, Malin Mattisson. Mattias, kom med från början nu. Ja, nu kör vi. Vad först Mattias? Ja. Hitta distansen. Ge mig haken Mattias. Hitta distansen. Ja. Bra kul. Overhand där. Pressa Mattias. Bra. Rör på dina fötter. Satt bra där. Hitta distansen. Sparken kommer rak höger direkt. Hitta distansen Mattias. Bra. Kom igen Mattias. Hitta distansen. Rör på dina fötter. Våga sätta höger också. Och rakt ner. Sätt höger. Ge mig hakan. Bra Mattias. Rotera till. Bra. Ge mig hakan Mattias. Det ser bra ut Mattias. Aktiv hela vägen. Kom ihåg, han är mot buret så kör du double leg. Ändra nivåer också Mattias. Bra huvudrörelse. Där ja. Rotera till nu. Bra. Hitta distansen. Bra, snyggt. Där, bra kontra. Där, bra. Bra på fötterna Mattias. Bra på fötterna. Satt bra. Ska jag missa? Han är fotare bättre. Med Mattias. Ja Mattias. Bra ut. Det är makas där. Skitbra. Ja. Hitta distansen med jabben. Känn med jabben. Hitta distansen. Du går in med höger. Bestämt. Tveka inte på. Bra Mattias. Bra kontringar där. Gå med jabb mot kroppen också. Skifta nu. Där. Vi sparkar jabb mot kroppen också. Händerna upp hela tiden. Där ja. Haka ner. Bra. 2 minuter bort Mattias. 2:10. Fortsätt Mattias. Hitta distansen. Rör på fötterna. Hitta distansen. Var alltid först. Var först. Där. Bra. Raka slag också. Raka slag. Raka slag. Ner med hakan. Raka slag. Ner med hakan. Där. Bra. Han är mot buret så går med double leg. Där mot buret så går med double leg. Läsa den. 100% du ska gå med taget. Se bra ut Mattias. Där, fortsätter sparkarna. Där ja, bra. Hitta distansen Mattias. Rör det mycket.
Nästa gång kom igen. Bra, snyggt Mattias. 3 minuter gått nu. Hela vägen, fortsätt hela vägen Mattias. Var aktiv hela vägen. Bra Mattias, rör dig mycket. Rör på fötterna, rör på fötterna. Du ser när han ska slå, rör på fötterna. Bra Mattias. Rör på fötterna Mattias. Där ja, rör på fötterna. Rör på fötterna istället för att luta dig för mycket bak. Rör på fötterna. Bra, rör på fötterna. Där, hitta din distans. Använd sparka, var kreativ. En och en halv minut kvar, kom med Mattias. Hela vägen. Hem och haka Mattias. Ordentligt. Bra. Tveka inte till någonting nu. Hela vägen. Sparka Mattias du också. Fortsatt sparka kontra. Upp på händerna Mattias, upp på händerna. Kontra direkt där. Gå först Mattias. Där, snyggt kombo. Gå först, var hela tiden först. 1 minut 2 Mattias. Höj tempot Mattias, höj tempot, alltid mentalt. Höj tempot, alltid mentalt. Oj, Mattias, lev och haka nu och gå in, utmana. Där, använd sparkarna. 40 sekunder kvar Mattias. Rör på fötterna, rör på fötterna. Mattias, rör på fötterna, luta dig inte där. Rör på fötterna. Djura tillbaka nu Mattias, kom igen. Muskla. Mattias, var först. Utmana, ner med hakan Mattias. Kör! Ner, släpp. Upp. Akta. Backa. Det må väl träna på. Backa. 10 sekunder kvar Mattias. Offensiv Mattias. 10 sekunder kvar. Offensiv. Kör din double leg. Upp med händerna Mattias. Mattias, kör din double leg. Upp med händerna. Time. Du vann där. Bra, lite... Den är för mycket bara. Du rör på fötterna. Få komma ner och hoppa upp. Bra. Jag stoppar det. Mina damer och herrar, ger de 2 herrarna här en varm applåd. Innan vi presenterar vinnaren än en gång presenterar befinner vi Titan här. I den röda ringhörnan från ett ställe som heter GBG MMA och ingenting annat. Mattias Hysek. Gör en varm applåd. Ja, det var du. Är du klar? Aha. Kom igen nu. Damer och herrar, en fantastisk fight här inne i buren här i afton. De här 2 herrarna i minus 85, shootsfighting kardet, match nummer 22. Vinnare på split decision, 2-1. Ifrån Colosseum i Skövde, vinnarna Emil Johansson. Hej, Mattias, du vann den där. Där vann du, fuck that.